Inträdet 1995 har det varit förbjudet att sälja snus i Finland. Trots det har många i vårt östra grannland kvar behovet av att få lasta in en prilla under överläppen. Det är det här, alltså snuset, eller noska som det heter på finska, som startat ett smärre rally över den svensk-finska gränsen här i Haparanda. Bara ett stenkast därifrån jag står nu har öppnat minst 4 stycken så kallade snus-outlets. Vår omsättning är faktiskt 40% finsk idag. Och då innebär det att vi har mycket finska kunder och de vill ha snus. Snusboomen i Haparanda har gjort att tillväxten för dagligvaruhandeln ökade med 11% mellan 2013 och 2014. Det ska jämföras med en tillväxt på 2,5 för hela landet. Vi försöker ju anpassa oss efter marknaden och det har ju alltid varit så i en gränstrakt att vi försöker sälja det som går att sälja. Och just nu är snuset en artikel.